Konstnären Ola Sarri har tidigare bott och verkat i Arvika, men han bor numera i Båstad på västkusten. Han målar figurativt i olja och ställer just nu ut för första gången i Värmland på galleri Mats Bergman. Första gången på galleri Bergman? Ja, stämmer. Hur känns det att komma till Karlstad och ställa ut? Ja, det är jättehärligt. Nu när sommaren har kommit hit och allt är utslaget och vackert. Så att jag har ju inte varit här på 4 år. Det var 4 år sedan jag flyttade tillbaka till, eller flyttade från Karlstad. Så det känns riktigt kul. Det mesta är så likt, måste jag väl ändå säga. Och det här blir ju min första separatutställning här i Värmland. Jag har haft det tidigare då, men aldrig här i Värmland faktiskt. Så att, nej, det känns extra kul att komma tillbaka och få träffa alla igen och möta lite nya konstvänner. Mm. Och den här utställningen, beskriv dina bilder, det är oljemålningar. Ja, precis. Det är bara oljemålningar och det är väl, jag skulle säga att det är figurativ realism på något sätt. Med mycket människor eller uteslutande människor den här gången. Det är väl det jag alltid har målat och tyckt om och dragits till sådär. Så att det har blivit för hela slanten på den här utställningen. Vad inspirerar dig till de här bilderna? Ja, men det är människor jag möter och liksom försöka fånga något slags psykologiskt i det och liksom vad är det här för en typ av människa och vilket uttryck har den och försöka liksom fånga den personen med pensel på duk är väldigt svårt och väldigt givande samtidigt, så att ja. Är det verkliga personer eller är det personer som du har hittat på? Nej, det är verkliga personer. Ibland så det kan hända att jag hittar på och målar något motiv med en person som inte finns. Men jag skulle säga att för det mesta så är det riktiga modeller som jag får tag på. Sådär. Och olja, det är det du gillar mest eller har du jobbat med det hela tiden? Ja, olja är helt klart mitt favoritmedium. Jag har hållit på med akvarell och jag målar också en del i kol och så vidare. Men olja tycker jag är det som man kan som jag personligen kan uttrycka mig bäst med. Just att jag kan bygga upp olika färglager och struktur och så där och få lite olika nyansskiftningar bara hur man rör en pensel och så där. Så det är det jag tycker är fördelen med att måla med olja. När du är på utställningen och så, det kommer publik och så, vad säger de? De flesta, jag brukar ju såklart liksom vara väldigt trevliga, det är väl folk i allmänhet. Och sen brukar de ha ungefär liknande frågor som du, liksom vem är den här personen och vad tänkte den på och så vidare. Och det vet väl inte jag kanske vad den personen tänkte på, men jag får berätta lite om vad jag försökte fånga sådär. Men ja, de flesta brukar vara väldigt uppskattande måste jag ändå säga. Jag har inte stött på någon som har kommit fram och sagt att nej, det här var inget vidare. Det håller man väl sig för sig själv kanske, tänker jag. Ja. Och ja, du kommer från Värmland men du bor nu mer i Båstad? Ja, nej, jag kommer inte härifrån. Jag har bott här i några år. Ja, precis. Från början är jag född upp i Kiruna faktiskt, men jag flyttar runt en massa i livet. Men ja, sen 4 år nästan då så bor jag och min sambo, vår lilla grabb i Båstad på västkusten. Så att nu är det hav och sådär som gäller istället för skog och mark. Mm. Har du bara jobbat med porträttmåleri eller har du jobbat med några andra typer av motiv tidigare? Eller? Inte på den här, vad ska man säga, på den här skalan med den här frekvensen. Det är klart, jag har ju målat landskap och stilleben och sådär, men jag personligen fångas inte lika mycket av det. Jag tycker inte att det är lika roligt och intressant. Så jag har alltid dragits till människor. Och jag tror också att det är det jag kommer fortsätta med framöver. Det är det jag tycker är intressantast. Det är också de målningar som jag alltid dras till när jag ser andra konstnärer när jag går på utställningar. Det är alltid porträtten och människorna som jag tycker om att titta på. Så det har alltid liksom kommit sig naturligt för mig. När det är vernissage här ikväll på galleri Mats Bergman då, fredag. Mm. Hur ska det bli tycker du?
Jo, nej, men det ska bli jättekul. Det kommer ju vara coronasäkrat. Så klockan 5 slår vi upp portarna. Och tror det kommer flytta på bra, hoppas på bra väder ikväll, så att då kan man ju mingla lite utomhus och så att vi kan hålla den där coronarestriktionerna, och så kan samtidigt få prata lite med folk på avstånd. Så att nej, det ska bli jättekul. Det är alltid väldigt kul med vernissager. Det är stressigt och mycket att fixa med inför, och så när det är kul när vernissagen kommer och man liksom får släppa på och, liksom, och visa upp vad man har målat under senaste året. Så det ska bli jättekul. Mm. Och första gången hos Mats Bergman då, men du har varit kanske i Karlstad tidigare och ställt ut? Precis. Det här är min första utställning på Mats Bergman. Jag har varit med på lite jurybedömda utställningar, lite samlingsutställningar. Men min första separatutställning faktiskt i hela Värmland. Det har jag haft på andra platser i Sverige, men aldrig i Värmland. Ja, så att det blir kul. Det blir någon slags separatutställning, debut här i Värmland faktiskt. Så det är kul att få göra det här hos Mats Bergman.